Ja, så där. Då är det dags för nästa kapitel i Henk i Fixa muskelmärsan. Det har ju varit mycket gosigt med skärmar och sånt där. Men nu är vi inne på fixa sånt som vi upptäckte under sommarens provkörning. En av de saker som inte funkade helt som vi vill, det är nämligen att den läckte en hel del vatten. Det här är huvudsäkringsburken och den var full med vatten. Och bakom den så är det en genomföring där liksom kabelstammen går in i bilen. Och där har det också läckt vatten in på golvet och hela säkringsburken var full med vatten. Du har kikat lite närmare på det. Vad har du kommit fram till? Ja, jag har det bästa jobbet utav alla. Det är ju prototyp. Allting ska ju utvecklas. Man vet ju liksom inte. Det här under har ju en konstruktion och karossen upp har en annan konstruktion. Och då blir det så här. Det blir fel ibland bara. Och jag får lösa såna här grejer med facit framför mig. Skitkul alltså. Och vad har du hittat på då? Ja, vi var ju inne på. Du var inne på att vi skulle tillverka en ny burk som var garanterat supertätt. Och det är trångt här. Alltså det är supertrångt med grejer. Man får ju nästan inte bort locket och så vidare. Det blir ju så här med den här karossen ihop med chassit då. Så jag kom på en annan grej bara. Så jag har helt enkelt gjort en plåt. Men ränna i. Så att vattnet som kommer ner här. Vi var inne på om vi skulle försöka få det att inte kunna komma in vatten här. Men det kommer vi inte komma bort ifrån. Så att vi leder bort den någonstans. Så en rännplåt som styr bort allting från centralen. Och helt enkelt bara en gummiduk över alltihopa. Och med lite snitt så får man det locket här under. Men man får svära ganska bra. Men då sitter det bara här med tre bultar. Så kommer den sitta med alltså en ej torkande tätningsmassa. Mm. Så att man bara kan plocka den. Mm. För det är också så här som man ska säga. För att om man då jämför då gammelbilen med den nya bilen. Så är det att under huven på den nya bilen. Ni ser kanten här. Jag ska då peka. Den här kanten, det är en sorts dubbeltorped kan man säga. Här är en torpedvägg och sen är det vanliga så är det liksom isolerat emellan. Och det är bra, men där satt det liksom gummilist som täckte mot E55-huven. Och det är en helt annan lösning, det finns ju inte kvar. Hela det här utrymmet under har ju varit tätt. Och sen har den ju en annat sätt att ta in luften till kupén in här. Och i det här fallet så än hur man gör så blir det så här. Ja. Så det finns. Och då, det får man ju lite omfamna och se till att göra på ett annat sätt. Så nu har vi då ordnat, då har vi fixat den. Sen så är det någon genomförning till och ska vi också titta på vindrutetorkarna som det räcker genom axlarna där. Ja. Har du någon idé där? Ja, vi försöker leta rätt på några tätningar. Det sitter ju liksom en O-ring. Det är ju marina grejer. Det är ju jättefina grejer. Men marin, det sitter ju en båt och det är ju plast. Och där regnar det ju in liksom. Och det regnar ut också. I det här fallet så regnar det rätt in i kupén ner i ljudisolering och mattor och allt sånt där. Så att det är så här små grejer och där får vi leta. Se om vi hittar någonting till något. Kanske finns någon skördetröska eller traktor eller något form av gummi bara som sitter uppe på. Som täcker över den där grejen. Sen är det lite så här små. Man kan dra några droppar olja på det där också. Då åker inte vatten ner på samma sätt. Eller så kanske det åker ner mera. Men, ja. Många små fippellösningar. Sen så tänkte jag att vi kan gå och titta här på höger bakskärm på bilen. För ja, skärmarna har vi pratat om förut. Men här, vi hade ju liksom ett motorcykel, svensk tillverkat custom motorcykeltillbehör för tankpåfyllning, men det satt bara löst där. Ja, de är ju gjorda för att man ska svetsa dit dem. Och i det här fallet så var det bara dit satt med en slangklamma på insidan. Och då såg man ju liksom svetskragen. Ja, man kan göra så också. Men nu har vi svetsat dit det, så att nu kommer det här att liksom försvinna in i bilen. Och det är ju ett sånt här pop-up-tanklock. Det är en ganska fiffig konstruktion. En gammal biker som kom på det här från början. Och tog patent på det. Det är Benna som sköter det där nu och det var där vi köpte. Men det är toppen. Men kan man då, vad är det för, är det rostfritt? Går det att lacka? Så att det går att lacka det här. Och det är även rostfritt invändigt så du kan ju lacka fram till kanten och så kan det vara blankt in i glipan. Du kan ju även polera upp det här. Nu har jag slipat det här och fått det liksom jämnt. De är ju skitschyssta de här. Enkelt, det är
simplast möjligast och en bra konstruktion. Tanklock är ju svårt. Men du är då, härnäst så ska vi väl helt enkelt in i bilen och börja tänka på den liksom konstruktionslösningarna för förarmiljön helt enkelt. Ja, nu blir det skoj. Det har varit roligt hela tiden, men nu blir det extra skoj. Vi ska tillverka instrumentbräder, paneler och sånt där. Så vissa delar ska ju lackas och vissa ska ju göras i ordning för att kläs. Vi ska ju tillverka mittkonsolsbitar. Vi har väl kommit under full med att vi ska försöka få det nya och smälta ihop med det gamla. Vi kommer inte kunna trolla bort de här nya mätarna och allt sånt där. Och vi har ju lite olika teorier. Sen får det växa fram i samarbete Henke och Bobo. Det ska bli skitkul. Och så känns det också på något sätt skönt att inte behöva bekymra sig om vad man ska för sig över alla i helgerna. Liksom. Utan då kan vi hålla på med det här. Ja, god jul då. Ja, god jul.